God dag och välkomna till Studio Bundesliga varje lördag i den här kanalen. I studion är jag inte på något sätt ensam. Här finns till exempel också Hasse Holmqvist. Tack för det. Och naturligtvis har vi även i år med oss en hel del gäster. Och den här gästen som ska få den här bollen, han lär inte ha sådana problem som jag hade med att greppa den. Välkommen säger jag till Ronny Hellström. Tack ska du ha, Hasse. Och jag vill ska vidare få bollen till en annan greppsäker här, gamla landslagsmålvakten och målvakten i Bayern München, Sepp Maier. Danke schön!